Det vil si at neste steg i kappingen er i halvfinalen her. Fyra li er nå etter i kappingen, og nå får jeg til Kassalotum, hvor skal jeg spille med du? Kvarion, god kveld og velkommen Carl Wittfeldt og Markus Wittfeldt, som skal hjelpe tid ved Lodakassen. Takk. Ja, fyra li etter, spille herre alt opp denne veien. Jo, ja. Markus. Jeg spør ikke hva er i ferie. Fyrst av hjemmeavdelen. Det er spennende, ja. Ta första ligget till er till B6-3 då. Alltså B6-3 då hemma väl, ja. Ja. Där då, vad har hon ligget då? Och Tarsla möta är bestrejmen. Är bestrejmen, ja. Tar jag nog väl i halvfinalen för. Vi släng för att det har varit fett tjej. Spännande ja, ja. Det Så här är det spännande. Ja, ja. Så vi har en extra uppkär. Ja. Nu börjar spolningen komma från hemma vet jag. Ja. Extra linan. Och OIF över hemma vet först. Ja, OIF hällde fram vid hemma vet nu. Och här skulle det vara vuxingar och just det passar så. Och det är det. Är det det, ja. Vuxingar.